Nu håller jag på att... Eller jag har satt och laddat in lite bilder och filmer på datorn. Och då såg jag massa filmer från i helgen då vi filmade. När jag åkte snowboard. Och ja, det är en del fina filmer. Det är inte så många, men... jag tänkte att jag kunde klippa ihop några stycken så här. När jag åker snowboard tänkte att det kunde vara lite roligt att se på. Det är mest bara fail videos för att... Alltså jag är inte så himla duktig. Jag har bara åkt i några år. Alltså tidigare åkt slalom. Så att jag liksom upplärd på slalom. Så att jag kan inte åka... Snowboard känns jätteovant för mig. Så att... ja, jag är inte så värst duktig. Och sen så hade jag tänkt lära mig hoppa också. Ja, så att det är mest bara fail videos här. Men jag tänkte att det kunde vara roligt att se på. Sådär. Så att... Oj. Ja. Vi kör helt enkelt. Oh no no no, the waves on the wire. Streets growing cold, cold. We burn, burn brighter. Cause it's like you and me against the world. It's like you. Ja, jag hoppas att ni gillade mina fina videos. Som sagt, jag är inte duktig på att åka snowboard, det vet jag. Men det är roligt att ramla. Och jag måste också be om ursäkt för kvallan. Jag vet att det är väldigt dålig kvalla, men det är filmat med mobilkamera och vissa... De två korta var med en Snapchat-videon och då brukar det bli ganska dåligt. Ja, men jag hoppas ni gillar videon så hörs vi. Hejdå!